Nu ska jag ta och grilla en rökig ratatouille. Och till det så ska det vara fläskkotletter som ska vara marinerade i citron, olivolja och massa goda örter. Ratatouillen är det många fina grönsaker. Men jag ska ta och börja och marinera köttet så att det får ligga till sig lite. Så gör jag ratatouillen under tiden. Så ner med köttet i en påse. Ska ta och riva citronskal. Olivolja. Peppar. Salt. Och så nu de fina örterna här. Och jag tänkte använda persilja. Basilika och så timjan. Och så bara grovhacka det. Och så ner i påsen med marinaden. Så nu ska jag bara ta och gosa in marinaden i köttet så att det täcker allt kött. Och sen är det ju ganska bra faktiskt om det här köttet får marinera över natten. För det blir extra mycket smak. Men om du inte hinner det så funkar det på timmar också. Så medan kött nu marinerar så tänkte jag ta och fixa i ordning grönsakerna till den här ratatouillen. Och det ska vara mycket olika grönsaker. Och de har ju alla olika grilltider. Som squash till exempel. Det tar lite längre tid att grilla. Precis som auberginen. Om du vill ha extra rökig smak på dina grönsaker så lägg på lite spån i ett foliepaket på grillen och bara stick hål i botten så kommer den här fina röken från spånen och ge en rökig smak till allt du lägger där på. Nu är det bara att pensla allting med olja och sen lägga det på grillen. Sådär ja, nu är allt på grillen. Men nu gäller det att ha koll när du grillar grönsaker så att det inte bränns. Vänd gärna många gånger. Att grilla med gasol, det gäller att se till att det är riktigt varmt innan du börjar grilla på grillen. Så låt grillen bli varm och sen på med alla grejerna. Nu tror jag det är dags att ta grönsakerna och fixa till den här ratatouillen. Ja, det ser klart ut. Och nu när grönsakerna och ratatouillen att de är färdiggrillade så tänkte jag ta och grilla kotletterna. Och medan de är på grillen sen så tänkte jag göra färdigt ratatouillen. Så är allting klart samtidigt. Så, och nu är det bara att dela de här grönsakerna i inte allt för små bitar. För det blir det bara enda gojsig röra av alltihop. Nu ska jag ta på vitlök i med lite mer olja. Torka handen. Lite balsamvinäger. Lite peppar. Och salt. Och så ännu mer goda örter. Jag tar samma som jag hade i köttet. Persilja, basilika och timjan. Så bara grovhacka. Så nu ska jag bara ta och röra runt i den här härliga ratatouillen. Och sen tror jag faktiskt att det är dags att lyfta av köttet.
och ratatouille. Tillåt inte också ha en god barbecue-sås med det extra smörigt. Sådär. Och nu är jag redo att smaka. Ratatouille har en superfin rökig smak. Och samma som med såsen och så köttet som smakar av citron och färska örter.